Jakob. Och vi spelar stränginstrument i Hudevang. Ja, vad bra. Och jag har faktiskt inte tänkt så jävla mycket när jag har skrivit låtarna. Det har bara blivit som det blivit. Natthumorn har börjat 6:30. Ja, för nu är det läggdags. Farfar, kan du läsa en saga för mig? Jo, det var en gång och sen kom farfar tog på skrippan. En gång till. Varför? Snälla, för jag filmar dig. Alla vill ju se hur du verkligen beter dig. När du är bland folk. Det är en massa såhär... Ja, jag skriver väl den mesta utav musiken. Förutom två grejer som du kan spela. Ja, det som jag inte har skrivit kan jag inte spela, så det får Bengen spela. Och det är Bengen Olof som har skrivit och jag hatar dem. Jag hatar dem. Annars tror jag inte det är så jäkla vem som gör vad. Det är väl vem som kan göra vad snarare. Jag är värdelös på sola, så det får Bengen göra. Men Bengen är värdelös på sola också, så det får man göra. Jag ska försöka. Läskigt öga.
Nej, men... Den kan man inte veta så.